Hallå allihop och välkomna till det här specialavsnittet av Planet Zoo där vi ska prata om avgränsare idag. Mitt namn är Robert och här tänker jag gå igenom som sagt allting som har med Planet Zoo att göra och idag tänker jag titta på lite avgränsare. Så när man bygger ett avgränsande område för att ha sina djur i så har man lite olika alternativ att välja på som ni ser här nere. Här har vi till exempel en betongvägg. Nu har jag gjort alla de här i 2 meter sektioner och 2 meter höga, men om man vill så kan man ju höja, eller förlåt, 20 meter sektioner och 2 meter höga. Som ni ser, om man markerar den så kan man höja den, och om man markerar en stolpe kan man höja, då måste vi börja så där, då kan man höja stolpen och de angränsande väggarna på det. Så där kan man höja till den höjd som man vill ha. Man kan även gå in och trycka på fönster som ni ser där. Då finns det olika att välja på. Det finns glasruta, då ser den ut så här. Och det finns till de flesta av de här. Jag tror kanske inte att det finns. Nej, inte till de som är nät. Men till övriga så finns fönster att välja, och då kan man välja på vanligt fönster eller så kan man välja på englasfönster. Och man kan även, ska vi se, man ska ju kunna vända på där, så där. Åt vilket håll som man vill ha englas. Så här till exempel så ser gästerna in i hängnet, men djuren ser inte ut. Och den här fönstertypen är bra där man vill ha fönster, men man vill inte stressa upp djuren, för djur blir stressade när de ser människor i vissa fall. Så då kan man göra en sån här glasruta och djuren mår bra helt enkelt. Så där har vi betong. Vi ska ljusa upp här lite. Då kan man trycka på L-knappen på ditt tangentbord så får man upp ficklampa, eller så går man ner till kameraeffekter och trycker på kameraljus. Om man bygger när det är lite mörkare inne. Så här har vi en betong och här har vi en glasruta. Den här går inte att välja om man vill ha envägsglas när man är på den glasrutan, men nästa glasruta heter envägsglas. Så som ni ser här så är det envägsglas, men i det här fallet så ser inga gäster in, men djuren ser ut. Vill man ändra det så går man in på redigera barriär och ändrar till höger till vänster. Och då blir det tvärtom, så att människorna eller gästerna här ser in, men djuren ser inte ut. Här har vi en barriär av stockar. Här har vi en, ska vi se vilken det är stålnät. Tegelvägg, samma sak på tegelväggen. Här kan man också, om man vill, sätta in glasruta. Om man vill det. Och man kan markera och göra smidigare om man skulle vilja på något sätt ha det så. Eller så kan man höja och sänka hela muren. Om man skulle vilja ha hela muren höjd eller sänkt så trycker man på en murdel, trycker på den där runda knappen, och då kan man höja och sänka hela hängnet om man skulle vilja det. Här har vi någon form av stenmur i nät. Jag vet inte riktigt vad den här heter. Gabion. Ingen aning, men den där kan man bygga om man vill. Sen går vi tillbaks till början här borta, får vi se. Övriga, här har vi en plåtaktig korrigerat plåt. Även den som sagt går att få med fönster.
Här har vi en kedjelänk avgränsare. Vill ha apor till exempel. Brukar det vara vanligt med sådana här. Här har vi ett elektriskt nät. Det är bra om du ska göra till exempel en safari och vill ha vägar som går igenom eller båtar och så vidare. Då kan man bygga ett elektroniskt nät eller stängsel. Det som är bra att tänka på här är att du måste ha el för att det här ska bli elektriskt. Om du inte har el, då är det bara en nivå 1 utan, alltså i motståndskraft. Men om du har el i så är det en nivå 6, vilket gör att lejon, elefanter och allt annat inte kan ha sönder den. Sen har vi en barriär av häckmaterial. Även det här går att höja och sänka. Du kan däremot inte få fönster på den här avgränsaren. Och sen har vi en med tjockare glas. Den här är ganska bra om du ska bygga med vatten i. Om du ska ha sälar eller annat. Pingviner, isbjörnar, allt som har med vatten att göra. Då kan du bygga, så ser ni själva här att den stoppar vattnet. Så man kan bygga lite snygga hägn med vatten också om man till exempel höjer upp lite så här. Bygga in så till exempel, och så ska vi ha vatten i det här. Och sen så sänker vi ner ytan här. Så jämnar ut så att det inte blir vattnet sipprar ut. Så fyller vi det med vatten. Då kan gästerna stå här och titta på när de simmar helt enkelt. Väldigt bra för vattenavgränsare. Men det jag absolut rekommenderar att man ska göra, det är att bygga med den här osynliga eller dolda barriären. Det den tillåter dig att göra då, det är ju att vara lite kreativ och bygga dina egna avgränsare. Som du ser här kan man sätta en liten rabatt. Göra så här bara så att det blir komplett. En rabatt, en liten informationstavla om vad det djur som är inne i det här hägnet. Du kan ha en nät, du kan ha, ska jag göra så här. Du kan ha en glasvägg och även här kan du välja att ha, om vi skriver envägsglas, då får du upp den här. Nu går vi runt den. Då har du en glasvägg där dina gäster kan se in, men dina djur kan inte se ut. Väldigt snyggt tycker jag. Du kan bygga en egen vägg. Göra en liten ingång till dina gäster så att de kan gå in i hägnet och titta. Du kan göra en ingång till din personal. Då är det bara viktigt att du tänker på att trycka på personalväg och göra den där lilla snutten till personalväg, för annars kan gästerna också gå in där, precis som man kan göra här. Men om du bara vill att din personal ska kunna gå in, så gör du en personalväg in och sen så kan din personal gå in här och har ingången till djurhägnet där. Så här brukar jag bygga för att sätta djurskötarhyddan här. Eftersom varje gång en djurskötare går in och ser att oj, det behövs mat, då går de till djurskötarhyddan. Om du då har placerat djurskötarhyddan där borta till exempel, då blir det väldigt långt för dem att gå när de ska
fixa mat. Nu går de in här, märker att mat fattas, går ut, in i hyddan, fixar det och tillbaka ut. Så varje hägn bör ha en djurskötarhydda väldigt nära. Det som är viktigt att tänka på är ju att gästerna inte alls tycker om de här personalbyggnaderna. Så här till exempel är det ju väldigt dumt att ha en väg för vanliga gäster. Men i det här exemplet så funkar det alldeles utmärkt att göra så. Och det här är ju ett väldigt roligt sätt att göra spelet ännu mer kreativt. Att du kan bestämma precis hur du vill. Du kan ändra allting från ingången. Du kan ta någon annan pelare till exempel. Den där. Du kan ta en träpelare och sätta istället för dessa. Ta bort dem där. Så sätter vi en träpelare. Och det här gör ju att det blir mycket mer personligt det du gör i ditt zoo. Och du får det precis som du vill ha det helt enkelt. Och sen är det bara att kopiera och dra den åt sidan. Det är en lite renare ingång till mina gäster. Det är det här som är så roligt med det här spelet tycker jag och gör att man kan spela det i oändligt många timmar. Det är att man kan vara så kreativ med precis allting. Du kan sätta dit vilka växter du vill, vilka träd du vill. Du kan ändra den här till exempel. Vi tar bort den där och sen så in på utbildning. Sen kan man ha mycket mindre skärmar, till exempel den här. Följyta och sen sätter vi den på där. Sätter den på staketet och det plötsligt så har du en fin informationstavla på egengjorda staket. Här kan jag visa. Ska vi bara sätta ut en sån här så att vi kan sätta den där bara för att se vart den är. Du kan visa precis vad du vill på den här. Det som är viktigt att tänka på när du gör en sån här liten informationsskylt, det är att alla djur står på engelska. Så är man osäker på vad ett djur heter på engelska, då får man googla för att få fram det helt enkelt. Och det här gör att man kan göra sina zon extremt personliga. Och jag tycker att det är så roligt. Det är några tips och tricks på hur man kan göra sina avgränsare snyggare. När man börjar ett nytt zoo, till exempel i kedjeläge, då är ju de här avgränsarna att föredra eftersom de kostar lite mindre. Ska du hålla på och bygga och göra precis som du vill i början så kommer det kosta väldigt mycket pengar. Och du kommer snabbt att få minussiffror på din ekonomi. Så det bästa är väl att börja med billiga avgränsare och smådjur för att sedan gå vidare till lite större avgränsare och kanske göra som sagt dina egna. Så här var en liten informationsvideo om avgränsare i Planet Zoo. Hoppas att ni finner den nyttig och gilla gärna och följ kanalen så kommer det fler videos snart. Tills dess, ha det!